Jag heter alltså Anders Gärdegård och jag är talesman för föreningen Genesis. Jag bor i Västerås och jag har varit med i föreningen i många, många år. Och det här är en utav mina älsklingsämnen, det här med DNA och molekylärbiologi. Och det beror på det att det händer så mycket inom det här området idag. Alltså molekylärbiologin går framåt med rasande takt. Och ju mer man hittar, ju mer svårt blir det att förklara evolutionistiskt. Så att jag tänkte att vi skulle lägga upp de här två timmarna så att första timmen så pratar vi om funktionen i DNA. Och andra timmen så pratar vi om evolution är en bra förklaring till hur funktionerna i DNA har uppkommit. Och vi skapelsetroende, vi brukar ibland bli beskyllda för något som kallas för kunskapsluckornas gud, eller God of the Gaps, som säger det att eftersom vetenskapen inte har kommit på allt ännu, så tar man som bibliskt skapelsetroende eller som bibeltroende till det knepet att man säger att allt som inte vetenskapen har kommit på, det måste vara Gud. Och i takt med att vetenskapen utökar sitt område så blir området för Bibeln så att säga och området för Gud mindre och mindre. Det brukar kallas för kunskapsluckornas Gud. Idag lever vi i raka motsatsen av det. Vi lever i en kunskapsluckornas evolution. Beroende på det att ju mer vi hittar, ju mer design ser vi i våra celler. Men evolutionister, de tar till, jo men vi kan ju inte veta allt ännu. Om vi bara forskar tillräckligt mycket så kommer vi att komma på de evolutionistiska processerna som har lett fram till det här. Alltså att om ni blir kritiserade för att ta till kunskapsluckornas Gud, så gå inte på det. Det är evolutionister som kör med det knepet idag i sin kunskapsluckornas evolution. Vi börjar att titta på DNA då. Och för att vi ska få en liten kickstart, tänkte jag, så ska jag visa er en liten kul grej som ni har miljontals utav i varje en utav era celler. Vad sa Lennart? 5 × 10^13 celler i våra kroppar. Det här är en liten manik som skapar energivalutan i våra kroppar. Och den energivalutan är den molekyl som man brukar kalla för ATP. Och det här är en katalysator. Och vet ni vad en katalysator är? Ja, det är många av oss som vet. Jag kommer faktiskt ihåg den definitionen från gymnasiekemin av någon anledning. En katalysator är en kemisk substans som påverkar hastigheten på en kemisk reaktion utan att själv förbrukas. Och det låter ju lite lagom tråkigt, va? Visst gör det. Hur kul kan det vara? Det är väl någon liten molekyl som sänker någon energinivå någonstans så att det påskyndar en annan process, kemisk reaktion. Det här är en katalysator och jag vågar lova att den här är långt ifrån tråkig. Det här är alltså en liten elektrisk motor som sitter i ett cellmembran. Ofta så sitter de i en liten del av cellen som kallas för mitokondrie. Så att de sitter i ett mitokondriemembran. Och den består av alltså en sant snurrande elektrisk motor där vi har rotorn i mitten, där det är orangea. Vi har statorn runt omkring som är då det gröna. Sen har vi kardanen, det blå, som går upp här och så snurrar det ett komplex in mellan de här alfa och betarna här som är proteinkomplex. Och de där kan sättas i tre olika lägen beroende på läget på den snurrande axeln. I ena läget så fästes de här två molekylerna som deltar i reaktionen ADP och PI. I andra läget så klistras de ihop och i tredje läget så frigörs de som energimolekylen ATP som används då på i stort sett i alla kemiska reaktioner i våra celler. Det här är en animering på de här ATP-syntasen. Här ser ni alltså den snurrande delen. Ni ser axeln som går upp, ni ser det här proteinkomplexet här uppe och ni ser cellmembranet som allting sitter fästat i. Det som driver det här, det är inte elektroner som i en vanlig motor utan det är protoner, alltså vätekärnor. Hur stora är de här då, tror ni? Vad pratar vi om? Ja, vi pratar om att det där antalet får plats i ett knappnålshuvud. 10^17 stycken får plats i ett knappnålshuvud. Så att vi människor, vi tycker att vi är lite märkvärdiga, för vi har ju någonting som kallas för nanoteknik, alltså teknik i väldigt liten skala.
Men vi är alltså hur långt som helst ifrån skaparen till livet. Han vet vad nanoteknik är för någonting. Här, rubriken på den här bilden, det är en gnutta kemi. Och då är det faktiskt betoningen på gnutta här. För vi kommer inte att gå in så mycket på kemin utav en anledning som jag snart ska förklara. Men det som är intressant, eller vad ska man säga, väldigt grundläggande i DNA-molekylen som vi har här, det är att den består av en dubbelspiral, och ryggraden, eller backbone som man brukar säga på engelska, är egentligen en kedja utav sockergrupper som är ihopklistrade utav fosforatomer på det här sättet. Mellan de här två delarna utav molekylen så sitter det då baspar. Och det är alltså kvävebaser som är av fyra olika typer som sitter ihop med svaga vätebindningar på det här sättet. Och själva basen ihop med den del utav ryggraden som den här basen sitter ihop med, det är det man brukar kallas för nukleotid. Det är allt vad jag kommer att säga om kemi. Det intressanta är nämligen inte kemin utav det här, utan det intressanta är att det är ordningen på de här kvävebaserna som styr hur det proteinet ska se ut som den här delen av DNA bygger. Alltså det ligger information i den här DNA-spiralen. Och den informationen ligger kodad i genetiska bokstäver kan man säga, som är de här kvävebaserna. Och ordningen på kvävebaserna styr alltså vad som ska byggas, vilken protein och vilken egenskap som ska byggas. Kom ihåg det, för att när man pratar om livets ursprung så finns det ett antal olika teorier för det. Och de studerar så att säga hur den första DNA-molekylen kan ha kommit till. Och man är hur långt som helst ifrån att ha svar på den frågan. Men även om man nu skulle komma på hur den första DNA-molekylen har bildats, så har man ännu långt ifrån löst gåtan. För DNA är en dum molekyl. Det är informationen som rider på DNA-molekylen. Det är den som är intressant. En parallell till det jag just har sagt. Varifrån kommer elenergin till den här lampan? Det kommer från sladden naturligtvis, skulle de flesta av er säga. Fel svar, mina vänner. Elenergin kommer från kraftverket. Sladden är bara bäraren. Det är så här man ofta hör. Var kommer informationen för att bygga den här väldigt vackra typen av sjöhäst? Ja, den kommer från DNA, brukar det vanliga svaret vara. Och det är också ett fel svar. Informationen kommer inte från DNA. DNA är bara en dum molekyl. Informationen kommer från en intelligens som har lagt de här kvävebaserna i rätt ordning för att informationen till att bygga en sån här ska finnas lagrad på det sättet. Så skill på det. Information är en sak. Kemi, naturlagar är en annan sak. Och man kan aldrig härleda informationen för att bygga levande organismer utifrån dum kemi. Det är någonting helt annat. Information är någonting helt annat. Vi ska titta lite. Jag har några animeringar som jag har hämtat från nätet. Och är ni intresserade av det här så googla gärna på biological animations på nätet. Ni kommer att hitta de mest fantastiska saker. Jag har tagit med några för att göra den här presentationen lite mer levande. Och vi kommer att befinna oss i en eukaryot cell. En eukaryot cell är en cell med en kärna. Det finns tre grundtyper av celler. Eukaryoter, bakterier och arkéer. Och de andra två de ser lite annorlunda ut, men vi ska alltså hålla oss inom den här. Och i en eukaryot cell så ligger DNA lagrat i cellkärnan inne i cellen. Och när cellen delar sig så kan man urskilja kromosomer i ett mikroskop. Och kromosom, det är alltså en tätt packad DNA-spiral. Och det var den alltså som Lennart nämnde för oss. Den är 1,7 meter lång i varje cell. Och plussar man ihop alla celler i kroppen så kommer man, vad sa du, fram och tillbaka i vårt solsystem. Alltså den är görlång som man säger på värmländska.
Här är vi nu inne i cellen. Och det vi ska titta på, det är något som kallas för molekylärbiologins centrala dogma. Och den säger det att utifrån DNA så bildas en bärarinformationsmolekyl som kallas för RNA. Och det är RNA som bygger proteiner och det är proteiner som leder till egenskaper. Och det centrala dogmat, det säger att informationen går bara från DNA och till RNA och sen vidare ända ut i egenskaperna. Aldrig andra vägen. Det där är något också som man har funnit, det är inte helt sant alla gånger. För det finns något som kallas för retrovirus i våra kroppar. Och det är faktiskt information i RNA som klistras in i DNA. Så att informationen kan faktiskt gå åt andra hållet, har man kommit på idag också. Och det där är någonting som evolutionister ofta använder för att förklara egenskaper som dyker upp i evolutionsträdet på ställen där de inte borde dyka upp. Man tror alltså att DNA-information har flyttats på tvärs över informationsträdet. Tänk er nu att, bara för att sätta det här i ett sammanhang där jag kommer att beskriva. Nu har er kropp blivit drabbad utav en infektion. Och det är vita blodkroppar som tar hand om infektionen. De röda blodkropparna, de följer ju med blodströmmen. De vita, de vandrar ut efter innerkanten på blodkärlets vägg, om man säger så. Och så har vi en infektion som ligger alldeles på andra sidan om den här väggen. Nu måste den vita blodkroppen veta var i blodkärlsystemet som den ska stanna för att ta hand om infektionen som är på andra sidan väggen. Då sätter det alltså en signal, ett signalerande igång. Då det alltså går information från infektionen via enzymer som är en typ av proteiner. Och den når då in i cellkärnan. Och nu gäller det alltså för den här signalsubstanserna att hitta rätt ställe på DNA-strängen för att bygga protein som kan tala om för den vita blodkroppen var någonstans den ska stanna i blodbanan. Jag kommer då börja med att titta på hur det här är packat, hur DNA är packat i cellkärnan. Så har vi då den här DNA-strängen som då är hoprullad utav proteinkomplex som kallas för histoner som rullas ihop till någonting, de här små bollarna här som kallas för nukleotider som bildar strängar som kallas för kromatin och det är de strängarna som när cellen delas rullas ihop och bildas det som vi kan se i mikroskop och som vi kallas för kromosomer. Det är alltså fyra nivåer utav lagring. Och observera att när nu vi är drabbade utav infektionen och ska hitta rätt gen för att skapa ett protein som tar hand om infektionen så måste vi alltså hitta rätt i den här djupa strukturen utav lagring. Och då är det ju faktiskt som så att den informationen var det ska rullas upp det här kan inte ligga i DNA. För att det är ju DNA som ska rullas upp. Vi måste ju hitta rätt information i rätt ställe utav DNA-strängen. Och då kan ju inte informationen ligga i DNA-strängen utan den måste ligga utanför DNA-strängen för någonting. Det där är också ett nytt område som kallas för epigenetik. Alltså epigenetik, det är någonting, information i våra kroppar som lagras på annat ställe än i vårt DNA. Och det har visat sig att den informationen kan följa med vid celldelning. Så att en muskelcell kommer ihåg att den är en muskelcell och en nervcell kommer ihåg att den är en nervcell. Och så vidare. Från början är ju allting stamceller som kan bli alla typer av celler. Vi har ungefär 200 typer av celler. Och minnet, cellminnet, så att cellen kommer ihåg vilken typ den är utav, ligger inte i DNA. För alla celler har ju samma DNA. Utan det ligger överlagrat som epigenetisk information. Vi ska titta på den här lagringen då. Här har vi alltså kärnan med ett antal porer, hål i membranet runt kärnan. Här har vi då den hoprindade DNA-strängen. Här ser vi den. Här kommer den här histonen och binder på DNA-strängen och börjar rulla ihop den då på lägsta nivån till en sån här rulle. Ni kan se de här små taggarna på den. Det är de som i mångt och mycket är epigenetiken som ser till så att den här ska rulla ihop sig på rätt sätt. Sen har vi nästa nivå. Det här är kromatinet.
som sen rullas ytterligare ihop, och på högsta nivån är det då som det blir kromosomer utav. Och märk alltså att i den här komplexa strukturen utav lagring på lagring på lagring, så måste enzymerna hitta rätt snutt utav information för att kunna ta hand om den här information, den här infektionen som vi pratar om i det här fallet. Sen då så ska DNA bilda en RNA-sträng. Alltså informationen i DNA ska bilda en RNA-sträng. Och för ungefär 20 år sedan tror jag det, så trodde man att generna låg som pärlor utefter ett pärlband i DNA. En gen brukar man definiera som den del, en del av DNA-strängen som kodar för ett protein. Som innehåller information för hur ett visst protein ska byggas. Men det där gäller inte längre nu, utan generna, de ligger faktiskt, dels kan en gen ligga utspridd på olika ställen i kromosomen och ibland till och med på två olika kromosomer. Men inne i en gen så kan det också ligga uppehåll, och det är de som kallas för introner på det här sättet. Så att de färgade bitarna här, det är det som kallas för extroner. Det är alltså den delen av genen som kodar för protein. De mellan bitarna här, intronerna, trodde man längre att det var evolutionärt skräp. För att det var del i det som man kallade för skräp-DNA. Idag har man börjat finna ut att de där är väldigt nödvändiga, även intronerna. De har med regleringen utav det hela att göra. Så att det här med skräp-DNA, det är lite ute idag. För 20 år sedan så triumferade evolutionister med att prata om skräp-DNA. Som då är tecken på tidigare evolutionära rester. Idag är man lite tyst om det, för att vi hittar mer och mer funktion hos det som vi tidigare trodde var värdelös kod eller värdelös DNA. Och här har vi då det primära transkriptet, brukar man kalla för RNA. Sen tas nästa, ja här har vi förresten, här har vi själva transkriptionen. Det här är alltså nu DNA-kedjan, och så kommer det då ett molekyl. Komplex, ett proteinkomplex som binder på det, på rätt ställe då i kedjan. I väg far då den här som kallas för RNA-polymeras. Det är alltså den som tuggar av kedjan DNA, läser av informationen som finns lagrad som kvävebaser och som producerar RNA. Och det är det gula här som kommer ut utav det här RNA-polymeraset. Det är det primära transkriptet utav RNA. Så här går det till. Här kommer DNA. Det rullas upp, ser ni, läses av och ut kommer själva resultatet. Och de här animationerna, de är ungefär i realtid. Alltså så här fort går det ungefär i verkligheten också i era celler. Ja, visst är det häftigt? Någon skrattar här. Att man blir sjuk ibland. Ja, det var så du menade. Okej. Sen är det då inte det primära transkriptet som bildar proteinet, utan man klipper och klistrar i DNA. Det är någonting som kallas för splitsning, RNA-splitsning. Och det förklarar att du kan alltså ta de här aktiva delarna, de här exonerna, och sätta ihop dem på olika sätt. Och det förklarar att vi kan ha fler proteiner än vi har gener i våra kroppar. Vi har 20-25 000 gener, men vi har ungefär 100 000 olika typer av proteiner. Och det där är då lite fundersamt, för att om en gen bildar en protein, hur kan vi då ha fler proteiner än gener? Men det beror just det på att man klipper och klistrar i generna så att man får rätt kombination utav exoner beroende på behov. Så att exakt rätt protein tillverkas vid exakt rätt tillfälle i den här cellen. Sen vandrar det här färdiga mRNA då, som står för messenger RNA, budbärar RNA brukar vi säga på svenska. Det vandrar då ut ur cellkärnan in i cytoplasman. Så det är fortfarande inne i cellen alltså, men det är utanför kärnan. Och nu ser det här ut som ett hål bara genom kärnmembranet. Men det här är långt ifrån ett enkelt hål. Här sitter det alltså funktioner som kollar att rätt RNA får komma ut och bygga proteiner ute i cytoplasman. Man tror också att det finns viss typ av felkorrigering
i de här porerna i kärnan. Som liksom kollar upp att översättningen här har gått rätt till och förkastar de mRNA som har fel i sig för att bara de riktiga ska kunna komma ut. Och bygga proteiner. Och proteiner är en kedja utav aminosyror. Och det går till som så att den här RNA-kedjan i någonting som kallas för translation, till skillnad mot transkription som är där borta, så läses de här kemiska bokstäverna, de här kvävebaserna, av. Och de läses av 3 och 3. Och det där, en grupp på 3 kallar man för kodon. Så att om kvävebasen är den kemiska bokstaven så är kodonet det kemiska ordet. Och de läses av 3 och 3 genom något, och det görs det inne i den här ribosomen som vi har upp till 500 000 i varje utav våra celler. De aminosyrorna, de kommer fästade på en tRNA, transport-RNA-molekyl. Och sen matchas koden här, 3 och 3, ihop med en antikod, kallas för antikodon, som sitter på den här tRNA. De matchas ihop så att rätt aminosyra hamnar där beroende på koden som står i messenger-RNA. Och det har jag också en animering på. Här kommer nu RNA ut ur cellkärnan. Kommer mot den här ribosomen, den är gul den här figuren, den består av 2 delar. Som klipper ihop runt RNA-strängen. Och så börjar då översättningen. Här ser ni alltså de här tRNA som kommer med sina aminosyror. Här kommer den färdiga aminosyrekedjan ut. Här är själva översättningen. Och ser ni att det matchas 3 och 3 här uppe. Kodonerna här uppe matchas med antikodonerna då på transport-RNA. Och längst ner i bilden har ni den färdiga kedjan utav aminosyror. Det här är också i realtid. Och där tog det slut. Men sen är ofta inte, eller proteinet är inte klart i och med detta, utan vi har så att säga en kedja utav aminosyror. Sen tar någonting vid som kallas för posttranslationsmodifiering. Alltså nu är ju den translaterad till en aminosyrekedja, men sen ska den här väckas så att det blir ett funktionellt protein. Och det sker då i ett antal steg, den där hanteringen utav proteinet efter själva translationen. Och här har vi en bild på det. Här kommer de här RNA, de här ribosomerna. Ibland sätts de på ett membran då som tillhör något som kallas för Är någon som kommer ihåg? Endoplasmatisk nätverk heter det, ER. Och ni såg alltså hur själva aminosyrekedjan hamnar in i det här ER, då endoplasmatiska nätverket. Sen vandrar proteinerna upp till cellens postkontor. Och det är den som kallas för Golgi-apparat. Och i postkontoret där paketeras proteinerna ihop i små paket. För att det kan vara olika typer av proteiner som behövs för att ta hand om den här infektionen. Då packas de ihop i ett paket och så adresseras de att nu ska de dit. I det här fallet så ska de ut ur cellen för att kunna stoppa den där vita blodkroppen som är på väg. Och därför så ser ni i den här bilden, ja, jag tror ni ser bättre här upp till. Ja, nu stannar jag en gång för mycket. Jag har gjort det här så man kan stanna 3 gånger. Eller? Ja, vi får köra lite fram. Här har vi alltså det här endoplasmatiska nätverket. Här kommer RNA-kedjan, där har vi ribosomen. Aminosyrekedjan kommer neråt här. Va? Och det är den sen som vandrar vidare till Golgi-apparaten som ni ser där. Och där tror jag stannar. Här ser ni att ni har små strängar. Och det där är vägar inne i cellen. Det är alltså sätt för de här paketen med proteiner att kunna hitta rätt. Och det kommer snart i den här animeringen också. Här har vi ett sånt här paket som vandrar ut efter en motorväg inne i cellen. Och det här kallas för motorprotein. Och ni ser, det är 2 fötter helt enkelt som vandrar ut efter
den här transportvägen. För att i det här fallet nå ytan på cellen där de färdiga proteinerna extraheras. Och vad de används till i det här fallet är alltså att de på innerkanten utav kärlväggen, den blir lite taggig så att den vita blodkroppen stannar där och kan sugas upp utav kärlväggen och ta hand om infektionen då som var på andra sidan. Mission accomplished. Men kan ni se vilken enorm kedja vad som händer för en enkel infektion i våra kroppar? Alltså det här är som man fullständigt baxnar. Och det här är nytt inom molekylärbiologin. Alltså man har börjat ana det mer och mer. Sätt det här mot bakgrund av att när utvecklingsläran uppfanns på 1800-talet, då trodde man att cellen var en geléklump. Och då kanske man med god fantasi kunde tro att det här var resultat av slump och tid. Idag menar jag att det är fullständigt omöjligt att tro att det här är resultatet av slump och tid. Det är i alla fall inte den förnuftsmässiga lösningen som evolutionister, ateister och humanister vill få oss att tro. Det är inte förnuftsmässigt att mena att det här är ett resultat av slump och tid. Här har ni alltså kedjan hela vägen från informationen i DNA fram till det färdiga proteinet som tar hand om infektionen. Vi ska titta lite på de där två bitarna. Och nu ska vi alltså zooma in oss på informationsinnehållet i det här. För det är så, som så att om vi tittar, här har vi alltså den ena biten. Det är alltså DNA med informationen lagrad som värdebaser. Och här har vi en dålig bild visserligen på ett protein som man kan se består av en kedja av aminosyror. Nu är det ju som så att rätt kod här, rätt aminosyra här, fel, rätt kvävebas här måste till för att det ska bli rätt aminosyra här borta i proteinkedjan. Rätt basordning här borta är avgörande för rätt aminosyra där borta. Men, som vi såg på en av de förra bilderna, att den ordningen avgörs inte av cellernas kemi, eller hur? För vi såg att i det här backbonet, i det här ryggraden i DNA-strängen, så bestod den av fosfor och sockergrupper. Och de var identiskt lika oavsett vilken kvävebas som satt där. Det här är inte kemi, det här är information. Det här kan vi alltså inte förklara med naturlag. Det här är någonting annat än naturlagar. Det här är information. Det måste alltså finnas en överenskommelse om betydelse. Den här sidan och den här sidan måste vara överens om vilken ordning på kvävebaserna som ger vilken aminosyra. Och det är det som då ligger i den här översättningstabellen som finns. Och den ligger liksom inte hårdkodad någonstans. Utan den ligger i en virtuell, kan man väl kalla det för, överenskommelse om betydelse. På den här sidan var det alltså inte kemi eftersom kvävebasen inte berodde på kemin i ryggraden. På den här sidan så är det inte kemi, det glömde jag säga, eftersom vilken aminosyra som ska sättas på tRNA-molekylen styrs inte av tRNA-molekylen. Utan tRNA ser lika ut överallt med ett undantag, och det är att det är olika koder nere, antikodonet. Och sen är det proteinen någon annanstans i cellen som parar ihop rätt aminosyra på rätt på rätt antikodon för tRNA. Så i båda fall så är det inte kemi alltså, utan det är en överenskommelse om betydelse. Vilket är utmärkande för språk, eller hur? Att ni förstår vad jag säger, förhoppningsvis, beror på att vi har en överenskommelse över vad mina ord betyder. Skulle jag bara prata hebreiska, vilket jag inte kan, men så skulle inte ni förstå vad jag säger. För då har vi inte den överenskommelsen längre vad ljuderna betyder. Så det här är alltså ett språk som sker i våra celler. Och det språket, det har då, som jag har beskrivit, översättning, redigering, överföring, tolkning, produktion, det har en massa olika steg, och den språkhanteringen styrs av översättningstabellen. Då kommer 10 000 kronor frågan. Vad fanns detta språk innan livet bildades? För observera att den enklaste cellen innehåller detta språk. Och även om man nu kommer på hur den första DNA bildas, så har du fortfarande inte
svara på var kommer språket ifrån. Bibeln har svar på detta. Var kommer språket ifrån? Johannesprologen, i begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Varför tror ni Jesus kallas för ordet? Ordet är en språklig komponent. Jesus, som har skapat livet, har lagt ner samma principer som du och jag kommunicerar med varandra och som vi kommunicerar med vår skapare med i bön och bibelläsning. Samma principer har han lagt ner i maskineriet bakom livet. Och då kommer man till en väldigt djup sanning i Bibeln. Och jag ska inte säga att jag begriper det här riktigt själv, men jag anar att jag är och skrapar på ytan utav en djup biblisk sanning. Jag ska dela med mig utav den, men som sagt, ni har säkert att bidra med också, för att jag tror att jag fortfarande bara är på ytan och skrapar. Men Jesus kallas i Bibeln för Gud, språk, liv och ursprung, va? Han är Gud, det vet vi utifrån att han säger jag är på ett ställe när fariserna frågar honom vem han är. Och det var oerhört påstått, för det var bara Gud fadern själv som fick säga jag är. Och det visade sig också att de tolkade så eftersom de försökte döda honom som resultat utan han sa det här. Så Jesus är Gud. Jesus är också språk. Han säger att jag är alfa och omega som är språkliga komponenter. En del invänder där att jo, men det är bara för att i nästa andetag så säger han att jag är begynnelsen och änden. Och att han så att säga väljer alfa och omega just därför att det är början och slutet på det hebreiska alfabetet. Det grekiska alfabetet, förlåt. Men jag tror, själv tror jag att det är en djupare sanning i detta. För det är språkliga komponenter. Han hade lika gärna kunnat sagt att jag är morgonen och kvällen, det vill säga begynnelsen och änden. Om han hade haft en annan betydelse. Så att Jesus är språk. Men han har också ursprung. Jag är begynnelsen, säger han. Och änden. Och han är liv, va? Jag är vägen, sanningen och livet. Så Jesus är de här fyra komponenterna. Men han är också kopplingen mellan de fyra komponenterna. Han säger till exempel, och ordet var Gud. Ordet, språket, var Gud. Han säger att i begynnelsen var ordet i Johannesprologen. I begynnelsen var språket, var ordet. Han säger att han är den sanne guden och det eviga livet. Han är den sanne guden och det eviga livet. Och han säger genom honom har allting blivit till. Genom honom har allt blivit till, alltså ursprung. Och allting inkluderar naturligtvis liv då. Men han säger också att ordet blev kött. Och nu är det som man börjar rysa, tycker jag i alla fall. Ordet blev kött. Hur blir ordet, hur blir informationen i DNA proteiner i våra kroppar? Jo, genom ett språkligt process, va? Den här överenskommelsen om betydelse. Så att samma sak som händer i våra kroppar i livet när ordet i vårt DNA blir kött. Samma sak händer när Jesus Kristus satt sina fötter här på jorden. Då blev ordet kött. Och Jesus är språk och han är liv. Och Bibeln pratar också om livets ord, va? Livets ord. Och här har vi kopplingen i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Vem är begynnelsen? Jag är begynnelsen, säger Jesus. Så Bibelns första vers kan lika gärna sägas i Jesus skapade Gud himmel och jord. Börjar ni förstå vilket djup vi är och skrapar på här? Alltså det här är fantastiska sanningar. Och de är kopplade till det vetenskapen börjar förstå om livet i våra celler. Är det inte fantastiskt? Alltså vi kristna, vi behöver inte skämmas. Vi behöver inte gå med svansen mellan benen. När vetenskapen kommer med sina högtidliga proklamationer. Utan vi kan se djupet, vi kan se skaparens, vi kan se vår avbild till skaparen i detta. Eftersom vår skapare är både språk och liv. Precis som man har funnit att livet i våra celler är språk. Jag har en reservbild som jag hinner med. Som är lite off subject. Jag tänkte att det här var liksom ett bra crescendo att sluta med, tänkte jag.
Men nu har jag 10 minuter kvar. Så att jag tar det, och det tar jag då som en liten brygga till nästa pass, som då kommer att handla om det här som vi hittar i våra celler. Om evolution är en bra förklaring till det. Då ska vi titta på någonting. Och här står det inte evolution, utan det står devolution, som är raka motsatsen. Det här är det man vet om hur gener fungerar och hur variation och ett naturligt urval fungerar. Här har vi 2 hundar. Mamma hund och pappa hund. Och som ni vet så är egenskaper ett resultat, en kombination utav 2 gener. Den ena som man får från sin mamma och den andra som man får från sin pappa. I det här fallet så har det slumpat sig så att de här hundarna, de har en gen för lång päls och de har en gen för kort päls. De är alltså LK, båda 2 utav de här hundarna. Sen får de här barn, valpar. Det betyder att de här kan kombineras ihop på 4 olika sätt. På de här sätten. Den kan råka få den långa genen från både mamma och pappa. Då får den en lång päls, den hunden. Eller så kan det bli LK respektive KL. Då får den medellång päls, precis som mamma och pappa har medellång päls. Eller den kan råka få båda korta gener. Då får den en kort päls. Det är så det, vad ska man säga, den naturliga variationen fungerar. Och där har vi ju lärt oss som ett mantra. När man pratar om variation så pratar man om slumpmässig variation, va? Eller slumpmässiga mutationer. Men hur vet man att det är slumpmässigt? Ja, det finns egentligen inget annat än det evolutionistiska paradigmet som säger att det här är slumpmässigt. Det kan säkert vara slumpmässigt, men det finns mycket resultat som också visar på att den här variationen i många fall verkar vara programmerad. Det vill säga, beroende på vilken miljö de här växer upp i, så får de alltså rätt gener för att kunna ta hand om den miljön. Det där är någonting som forskningen också är och nosar på lite i framkanten. Och jag säger inte att det inte finns slumpmässig variation, det kan det säkert finnas. Men all variation behöver inte vara slumpmässig. Utan en stor del av den kan vara programmerad av vår skapare för att de här ska få rätt egenskaper. Sen förändras klimatet. Det blir kallare, säger vi, på jorden. Vilken av de här tror ni får chans att överleva? Eller va? Eftersom den klarar kylan, för den har lång päls. Och det är så det naturliga urvalet fungerar. De här stackarna, de fryser ihjäl. Men den här får chans att leva vidare, så att alla avkomlingar blir LL. Vad säger detta oss? Det säger oss det här, va? Det naturliga urvalet, det rensar bort, men det skapar ingenting nytt. Observera att vi hade de här 2 typerna av generna från början, och vi har ingen ny gen här, utan det är bara det att det rensar bort det som är olämpligt för den miljön de här är satta i. Naturliga urvalet, som Darwin var väldigt, det var ju det som Darwin pratade om arternas uppkomst genom ett naturligt urval. Det är inget som vi som skapelsetroende behöver förneka. Naturligt urval finns i naturen, men det kan aldrig skapa något nytt. Det kan bara ta bort det som är dåligt. Det andra vi kan sluta oss till, det är att gener har ju förlorats. Vilket är raka motsatsen till evolution. Det är alltså devolution vi ser här. Vi startar med 2 typer, L och K. Vi slutar med 1 typ, LL. Och det här innebär att skulle man ta den här hunden och sätta den i ett ökenklimat, så skulle den inte få tillbaks kort päls. Den skulle svettas ihjäl. Om nu hundar svettas, de svettas sig genom munnen. Men den skulle få värmeslag i alla fall. Alltså, anpassningsförmågan har minskat. Alltså den möjlighet att anpassa sig till olika miljöer som skaparen la in i de skapade grundslagen utav djur och växter från början, den håller på att urholkas. Vi är mer genetiskt rigida idag än vad vi var tidigare. Och många då, som om man sätter det här i samband, vilket jag ska göra lite mer ikväll då, när jag ska prata lite mer allmänt om den bibliska skapelsetron. Om man sätter det här samman med en översvämningskatastrof, en syndaflod, där människan och djuren räddades i väldigt litet antal, så skedde den här största delen av variationen vi ser idag, skedde troligtvis ganska snart efter floden. Idag ser vi fortfarande variation, men den är mycket, mycket mindre
än den som skedde på Noas tid. Då öppnar jag, då har vi fyra frågor innan vi tar en liten kaffedräck den här gången, tror jag det är. Ja. Har ni någon fråga? Ja. Alltså det är som att det är snack om DNA, så bara fokusera på protein och aminosyror och icke-information. Mm. Så finns det någon information om hur DNA definierar design till organismer, hur den definierar organismens olika funktioner och så vidare? Och finns det också information om struktur och grammatik, för exempel till genetiskt språk? Struktur och grammatik. Ja, ja. Det gör det, för att jag vet inte om jag är inte riktigt förberedd på frågan, så att jag har liksom ingen bok eller litteratur jag kan. Finns det någon annan som känner till något bra som handlar, så att säga, om lite mer grammatiska och strukturella regler för den här informationen som vi hittar i vårt DNA? Den här cellsdesignen, va? Ja. Den grön på utsidan. Ja. The Cells Design, ja. Ja. Det finns en annan väldigt bra bok som har blivit väldigt, som har blivit lite trendsättare, och det är en utav Sanford som heter The Genomic Entropy, alltså genetisk entropi. Där han på ett mycket övertygande sätt visar på det här, och att mutationer håller på att karva ut den här informationen, så att människan är en utrotningshotad djurart. Alltså han gör alltså ett väldigt starkt case för det i den här boken, The Genetic Entropy. Sanford. Någon som kommer ihåg förnamnet? John. Och så är Wernergitt, han har en informationsteori. In the beginning was information. Ja. Men det är inte om det genetiskt. Nej, den är lite enklare också. Den är lite för high school level, som man brukar säga på amerikanska. Ja. Kan man överhuvudtaget få fram en DNA-molekyl utan att ha en levande cell att utgå ifrån? Jag tror inte det. Vet du det, Lennart? Kan man skapa syntetiska DNA-molekyler? Korta bitar. Korta bitar, ja. Man kan ju, så att säga, du kan ju härma, så du kan alltså koda av en DNA-molekyl. Men att skapa en från scratch, det bara korta bitar i så fall. Gott, då visst var det fika nu, tror jag. Så att, har vi lika tur som igår nu, så öppnas den. Yes! 15 minuter!